Tja och välkomna tillbaka till en ny video. Alltså det är helt sjukt. Okej, jag vet att jag hackar lite, men jag skulle faktiskt gå till ett Pokéstopp och leta efter en sån här. Det roliga är att då dyker en Charizard upp i 1864, samma hände med en Dragonite i 800 och den här och ja, den här. Och så han vet ju vad den där hamnar. Men jag undrar, vem är det där? För jag heter Duncan0408, det vet nog alla på Pokémon. Jag undrar vem det är. Skriv det i kommentarerna så är det.